Välkomna till Kolmårdsskogen och min kanal Geovloggen. Jag har som varit med Karis idag. Yes. Hon är också som vanligt i full gång med att signera en loggbok. Vad ska vi hitta på idag? Vi satt hemma i soffan och bara så här. Vi behöver en virtuell idag och vi behöver en normal idag. Så vi bara så här, tog en spontan tur ut i Kolmårdsskogen helt enkelt. Så där ska ni få hänga med på idag. Vi ska logga en virtuell med en extremt vacker utsikt. Och sen så ger vi oss på en smål ute i skogen. En ganska svår en. Så häng med när vi drar ut i Kolmårdsskogen. Nu har vi kommit fram till Oskarshäll. Det är en fin plats här ute i Kolmården med utsikt över Bråviken. Och här ska man ta kort på sig själv och en skylt med dagens datum och soluret. Så här tar vi bild på mig själv. Snyggt! Det här soluret kom upp under en invigningsfest. När man skulle fira den nya vägen som drogs här mellan Strömsfors och Åby. Det gjordes på Oskar den förstes födelsedag 1853. Här uppe hos kan man också ta och fika och köpa en glass eller en lunch eller någonting sånt där man är sugen på. De stänger då klockan 16 om dagarna, vilket inte passade oss idag riktigt, så vi fick ta med oss vår egen middag ut. Ska fylla oss med lite energi när vi ger oss vidare in i Kolmårdsskogarna. Helt okej hamburgare. Nu är vi mätta och belåtna och ska dra vidare mot nya äventyr. Nu har vi parkat i skogen och ska be oss rakt in i skogen här och leta efter en traditionell. Den ska vara lite svår har jag hört. D2,5 terräng 3. En smål. Tror du vi hittar den? Ja. Jopp, säger du. Ja. Ja, det är ungefär 300 meter kvar. Det är 100 meter kvar. Vill du ha någon ledtråd? Ja, jag vet vad den är. Ledtråden är bakom träd. Det enda som står i cashbeskrivningen är rolig. Snart ska vi hitta den. 20 meter kvar. Det är många träd att leta bakom. Ja, det är det faktiskt. Ja. Vad kan den vara? 1 meter. Bakom det här? Nej. Bakom det här? Nej. Bakom det här då? Nej. Bakom det här? Nej. Nu har jag kollat på 5 träd, det är inget bakom där. Jag tror det kan vara det här. Inte bakom där heller. Hittar du något? Vid björken där borta. Ser du något? Ja, jag vet inte om det är cashen, men de finns. Det är mycket. Ja, då. Vad har du? Ja, titta. Där var den. Vi läste tidigare loggar och då stod det att den var lite off från nollan. Och någon hade till och med varit så snäll och tagit ut några nya koordinater. Så vi gick efter dem och så hittade vi den. Ja, men det var bra att vi hittade den i alla fall. Tack till den som skrev nya koordinater. Tänker att cache-ägaren skulle kunna uppdatera. Vad var det som skrev nya koordinater? Det var BHJ som skrev nya koordinater. Tackar
ska bli full. Snyggt jobbat! Ja. Så där då, men vi går vidare genom skogen, va? Eller vad säger du? Mm. Ja, bra. Skön kväll ändå. Och vi är på väg till kvällens sista cache. Som ska vara här inne någonstans. En 2-2. Se om vi hittar den. Jag tror vi ska in där. Fastna i en gren. Det är jättetät skog här. 12, så att ja. Det är ganska nära. Ja, men jag kommer inte in här. Det är jättetät. Hej. Jag tror häråt. Skulle behöva komma in lite längre in. Aj, aj. Det var en massa torra döda grenar. Jag ser den. Va? Ser du det? Ja! Alltid skönt att avsluta en runda med en hittad cache. Jag inte glömmer att spara ner den där, in där, där. Snyggt, bra jobbat! Och tack så mycket för att du har tittat på den här spontana cachingturen här i Kolmårdsskogarna. Du, glöm inte heller att prenumerera, gilla och dela videon. Så hörs vi. Hej på er! Hur kommer vi ut då? Min väg. Din väg. Däråt. Nej, det var här borta. Jag kom ut!